Sofia Wistam säljer lyxhuset, bryter upp helt, ett nytt kapitel. Sofia Wistam och maken Magnus säljer lyxhuset på Lidingö efter 17 år, för att ingå ett nytt kapitel innanför tullarna. Här är villans saftiga prislapp. Programledaren Sofia Wistam, 57, har varit i offentlighetens ljus sedan mitten på 90-talet. Då hon dök upp i det ikoniska barnprogrammet Sofie Propp, och det var bara början på hennes långa programledarkarriär. Sofia har sedan starten av sin karriär haft fullt upp, både med olika uppdrag men även med familjelivet. Nu avslöjar Sofia den stora livsförändringen med maken Magnus Wistam och sönerna Texas och Lennox. Sofia Wistam säljer lyxhuset på Lidingö. 2006 flyttade paret in i en stor villa på Lidingö och har bott där sedan dess. Men nu avslöjar Sofia att det är dags för familjen att göra en förändring efter 17 år i samma bostad, något hon berättat för Expressen. Vi har två barn hemma och ska flytta ut snart och då tänkte vi att det kanske är dags att börja tänka på stan, säger hon till tidningen. Hon fortsätter berätta att paret inte känner stress med att flytta och räknar med att det kan ta flera år innan villan säljs. Det är ett stort projekt att flytta från ett hus till en lägenhet, konstaterar Sofia Wistam och fortsätter. Just nu sitter jag och tittar ut över vattnet så det känns inte som att vi har någon brådska härifrån just nu. Men det är blandade känslor att lämna det gigantiska huset med sjöutsikt. Mycket saker har hänt under de 17 år som familjen bott där. Vi har fått två barn i det här huset, så det är både lite nostalgi men också lite pirrigt om det skulle bli en ny fas in i stan, säger hon och fortsätter. Det känns mer som att det är roligt med ett nytt kapitel. Det är en ny fas när ungarna flyttar ut, vad händer då? Nu bor vi väldigt bekvämt i det här huset som är rätt stort med många våningar, men att börja ett nytt kapitel, Fodora liv brukar jag säga. Det kommer man kanske tröttna på en kvart, jag vet inte. Sofia Wistams avslöjande om framtida flytten från huset. Så mycket kostar villan på Lidingö, miljonaffären. Villan, som är en sekelskiftsvilla, har enligt sajten Boolean en boendeyta på 229 plus 65 kvadratmeter. Huset ligger på en höjd och har en vacker utsikt över sjön. Men smakar det så kostar det. Det är nämligen inte en liten summa som villan är värderad till. Enligt Boolean värderas villan till drygt 19 miljoner kronor. En rejäl prisökning sedan Sofia och Magnus köpte huset för 17 år sedan. Då betalade paret ungefär 7,5 miljoner kronor.